teatern gav We Are Sorry av Jakob Hirdvall. I rollen som Rupert Murdoch hörde vi Peter Karlberg och Dennis Potter spelades av Ingvar Hirdvall, alltså författaren. Musik Janne Tavares, ljud Mikael Johansson och regi Marie Wennersten. Och den här pjäsen kan vi höra igen i morgon kväll 21.35 och på Radioteaterns hemsida. Programmet OBS har under veckan uppmärksammat 11 september-attacken i flera program. Och nu ska vi under några minuter framåt få höra delar ur ett program där Expressens kulturchef Karin Olsson reflekterar kring vårt behov av förenklade förklaringar. Ur veckans OBS. Det följde attacken mot World Trade Center på en datorskärm i ett kontor i Malmö. Det var pappas födelsedag. Han fyllde 66 år den 11 september 2001. Vi matades med bilder från katastrofen och åt gräddtårtan. Webbrapporteringen var då i sin linda, inte i närheten av dagens livetjänst och interaktivitet. De sociala medierna existerade knappt. Bloggen fanns visserligen men användes bara av de allra mest insatta nätförmördarna. Det är inte mer än 10 år sedan, men världen var fortfarande förbluffande analog. Ännu kunde inget slå tv-rapporteringen under pågående händelse. Det blev snart sittande framför biten i timmar. Nej, i dagar. Det där födelsedagskalaset fick en bisarr bismak. Var världen på väg mot en okänd avgrund? Det som minst sades stå inför historiens slut. Den liberala demokratin hade segrat och det liberala lyckoriket var världens enstation. Francis Fukuyama hade slagit fast detta bara 10 år tidigare med optimismen efter Sovjet, så det är deras fall präglade samhällsdebatten. Men en sak är säker, historien tar aldrig slut. Det flimrade från tv-skärmen. Naomi Klein skulle senare säga under en föreläsning på Malmö högskola att nyhetsrapporteringen efter den 11 september var förödande. Hon menar att i tider då USA mer än någonsin behövde begripa varför amerikanerna var så hatade omvärlden, serverades publiken bara självbekräftande bilder av den egna sorgen, de egna offren. Rapporteringen fick USA att sluta sig när man behövde öppna sig och se de storpolitiska sambanden ansåg hon. Jag minns att publiken applåderade som om en rockstjärna var på plats. Suget efter enkla förklaringar var stort. Men det fanns något mellan raderna som skavde. Kritiken av den amerikanska bearbetningen av traumat och förlöjligandet av medkänslan med offren som många kände, inte minst i väst. Det där att vi alla var amerikaner. Den anklagande frågan hängde i luften. Varför grät inte över pakistanska terroroffer? Varför brydde vi oss inte om förtrycket i mindre lyckligt lottade stater? Varför var engagemanget så stort och medkänslan så påtaglig när det var amerikaner som drabbades? Fick inte USA äntligen vad det förtjänar.